Under de åren som vi har tillverkat och levererat stolar till bilindustrin så har vi i huvudsak agerat som underleverantör utan att egentligen ha några egna koncept. Det vi ser idag är att vi måste utveckla egna stolskoncept så att vi ur ett konkurrensperspektiv kan agera ute på marknaden. Eftersom vi är ett litet företag så ser vi att vi har väldigt begränsade resurser för produktutveckling. Då ser vi Open Innovation som en möjlig väg att gå vidare i produktutvecklingsprocessen. Samarbetet med Krinova har givit oss nya uppslag och vi har fått till oss kunskap och kompetens som gör att vi har möjlighet att utveckla mer produkter som vi kan använda i vår marknadsföring på vårt marknadssegment. Våra undersökningar visar att de framtida produkterna kommer att bli ännu mer komplexa än vad de är idag. Och vi har även tagit till oss information om vilka funktioner man kan komma att efterfråga i framtiden. Funktioner som hittills inte finns i sätena men som kommer att inkorporeras i framtida säten. Till exempel sensorer som mäter hjärtfrekvensen hos föraren eller passagerarna och som även är kapabla att skicka iväg mätresultatet till vårdcentralen eller sjukhuset. Ja, vi har även noterat att den ökade komplexitetsgraden kräver mer kompetenser och kompetenser inom fler områden för att kunna utveckla bra produkter. Och både för att minska ledtiden för utveckling av nya produkter men även utvecklingskostnaderna så har vi noterat att det är viktigt att man samarbetar med andra aktörer som bidrar med sin kompetens och som gör att kostnaderna och ledtiden minskar.